Ja, för mig och för Västerbotten tror jag att det betyder att vi kan få ge bättre samhällsservice. Alltså vi kan ju få effektivisera, vi får över mer pengar till verksamheten, och det är den som är viktig. Det är ju sjukvården bland annat. Sen tycker jag också att det är jättebra att vi får ta över ansvaret för samhällsplaneringen, den regionala utvecklingen som idag ligger på länsstyrelsen, och det går till de som har ett politiskt ansvar istället för tjänstemän, statliga tjänstemän. För oss kommer det betyda jättemycket. Jag tror att vi får mycket bättre livsbetingelser i vårt län, i den här nya regionen. Vi kommer kunna satsa mycket mer på infrastruktur tillsammans. Vi kommer kunna locka nya människor att bosätta sig hos oss. Jag tror vi kommer bli en väldigt attraktiv region i Europa faktiskt. Jag ser fram emot att vi får komma in i en större gemenskap. Anledningen till att det är viktigt för Norrbotten att vara med i Region Norrland handlar om att vi då säkerställer och skapar trygghet i den viktiga delen som hälso- och sjukvården är. Sen tycker jag också det är viktigt att vi får ansvar till regionala politiker för regionala utvecklingsfrågor och får själva göra prioriteringar och ta ansvar för det. Så att det är både ett demokratiskt projekt och det är viktigt för välfärdsfrågorna och hälso- och sjukvården.